Välkommen till Östermalms Teknisk Bilservice AB. Vi är din Mekonomenverkstad på Östermalm i Stockholm. I vår verkstad servar och reparerar vi alla bilmärken, nya som gamla. Vi har 30 års samlad erfarenhet, modern teknik och professionella mekaniker som garanterar att din bil är i trygga händer. När du servar din bil hos oss får du alltid minst 3 års garanti på reservdelarna och stämpel i serviceboken. I service ingår även 1 års vägassistans, vilket innebär att du får hjälp vid till exempel punktering, bensinstopp eller motorhaveri. Vår verkstad är öppen måndag till fredag. Varmt välkommen till oss på Östermalms Teknisk Bilservice.